Jättemycket naturliga källor överallt. Mycket fina bäckar som man kan dricka ur. Det är perfekt. Här ser vi en björk som man, där barken är väldigt lätt att forma, böja utan att den spricker. Det vi har väldigt lite skador på barken. Det är vitt överallt. Det är en 15,5 decimeter. Och sen nu bara lyfter vi bort det. Lyfter av hela tiden med kniven och skär efter. Att ta det försiktigt. Och se till att man inte får hål och att näven spricker. Nu har vi gjort ordning själva drickdelen. Nu måste vi ha ett skaft så vi kan hålla i kåsan när vi ska använda den. Då tar jag en pinne. Nej, det blir perfekt. Skaftet fungerar också som en klammer för att hålla fast kåsan när vi viker den dubbelt. Och sen försöker vi lägga ett snitt och öppna upp den. Känner bara så att den inte är torr, att den är formbar, att vi klarar av att vika upp den utan att den spricker. Här känner vi vart den är som mest töjbar, så att vi viker den på rätt ställe. Men det är ofta inga problem när vi tar från en frisk björk. Och nu är det bara att kila fast pinnen, skaftet, runt nävret. Så! Helt fungerande mugg. Trevligt. Fungerar ju även till varma drycker som kaffe och choklad.